Hej Ica, jag är en helt vanlig kille. Men jag har fått en konstig känsla i kroppen. Jag är nyfiken på att testa något som mina kompisar tycker är lite äckligt. Och igår kom de nästan på mig. Hej, vad gör du vid kaninfödan? Är du kanin eller? Snälla Ica, hjälp mig. Många ungdomar har fördomar mot frukt och grönt. Men om du har lust att prova, gör det. Det är helt normalt. Och kom ihåg, det var inte killen i filmen som skrev brevet. Nej, det var det verkligen. Nej, det var inte det. Lova.